Vad det innebär än? Jag ser till mig att jag kollar på någonting bara. Men jag har det enda jag har i dator. I sådana fall. På min att göra-lista. Som ligger i min ficka just nu. Men idag är en sån här både vanlig och ovanlig dag. Det som är väldigt kul är att ikväll så ska vi träffa en massa av er som är på ny premiär, kan vi kalla det för, i Stockholm på Open Session. Så turnén fortsätter och ikväll är vi på Drottninggatan i Playhouse Teater. Förra året så gjorde ju snökaoset totalt kaos med Stockholm och det kommer det förmodligen göra idag också. Till exempel ska vi boka taxi i ganska bra tid före och jag behöver flytta lite saker vi ska göra. Men egentligen kommer ni få följa med mig på en dag i mitt liv när jag ska preppa inför kvällen. Det är ju inspirerande tills man har bestämt sig. Och jag är så glad att jag har haft mentorer som har fått mig att förstå det. Att du är peppad på en dröm tills du bestämmer dig för att göra det. Och så fort du bestämmer dig, sekunden du bokar lokalen och ser framför att du kommer stå där, då blir du livrädd. Och det är så det ska vara. Det är priset du betalar för att kunna stå där till slut eller kunna förverkliga drömmar. Och snart är vi, jag tror att vi till och med är det, men jag kan inte säga garanterat, men vi är snart i mål med boken nummer 2 som kommer i början av nästa år. Jag ska gå till tryck snart. Det har varit många vändor med den. Och jag har nog skrivit på den i flera år i alla fall. Så det känns jävligt kul. Så mot slutet har det varit frustration för många, kan jag tänka mig. Ja, nu ska vi in till stan. Och kontoret där jag har mycket av mina möten på dagarna. För de som inte kommer ut i nacken. Saltet sänker vägbanans frystemperatur. Vilket gör att is och snö kan smälta även om det kallar någon grader. Det funkar inte lika bra i praktiken. Wikipedia. Ja, men det är viktigt att veta nyttigt. Ja, men det är det väl. Jag vet inte. De säger att det är helt avgörande. Jag lyssnar på dem. Nej, men jag märker väl stor skillnad på energi. Det är ju tyvärr så. Man skulle ju säga att det gärna inte är så. Har du någon prepp för julfesten nu då? Vinner jag något pris? Nej, jag fick pris för att jag tog av mig handskarna på gymmet. Ja, just ja. Det. Nu ska vi då alltså in och träna. Vi gick ju förbi Erik för länge sedan. Jag älskar det här. Eller hur? Jag älskar det här. De armarna nu, kom igen, jobba! Push it! Kom igen! Push! Mera! Ja! Där är det bra. Om det är något varumärke genom året som borde ha sponsrat mig så är det keso. Jag har köpt så sinnessjukt mycket keso så jag har ingen aning. Jag vet en hobbyexpert även. Det är någon som kan allt om någonting de aldrig har jobbat med eller egentligen använt själva. De sitter runt fikabord och så säger de: du vet hur det fungerar med det här, va? Och sen kommer det bara. Som en lavin bara. Oftast är det att det du gör just nu inte stämmer, utan man måste tänka annorlunda än du gör. Jag är expert på att äta keso i alla fall. Det är fan spikat här och nu. Nu har vi varit och tränat relativt hårt, får ni bedöma. Och sen har vi käkat och nu ska vi röra oss bort till teatern, Playhouse Teater, där vi ska rigga, eller jag vet inte hur mycket jag ska rigga, men jag ska in och genrepa ljud och ljus inför showen. Och sen så kör vi sen senare ikväll. Tja bara. Här byggs det.
här är alltså då 2 timmar i Johannes Hansens värld. Och jag har ibland fått feedback på att det inte går att läsa vad jag skriver. Och det tycker jag är bra på något sätt. Det skulle aldrig gå att avkoda de här grejerna. Det är för att vi triggar igång dig, så du söker lösningar. Vi använder din företagshjärna. Tack för att ni ville följa med idag då. Då har vi... det var riktigt kul alltså, vilket jävla gäng. Och vilka möten som fastnar. Och jag avrundar dagen precis som jag började. Jag kör nu just nu Eminem i lurarna och det är så jag släpper att det ens har hänt. Så att om någon, en halvtimme till kvart så vet jag inte ens om, vad som har hänt. Och så går jag och lägger mig och sover väldigt gott för att jag känner att det här var... jag har fyllt på med mycket energi, det är kul. Och sen vaknar jag upp och kör igen.